Hej och välkommen tillbaka till kanalen och till den här videon som är en uppdaterad budget. Jag har ju redan gått igenom min budget med dig om du har sett den videon förut. Jag länkar den här uppe i skjortan och i boxen nedan. Men då var det ju förutsättningarna att jag levde i en relation och nu är den relationen slut, så nu är jag singelmamma och då tänker jag att jag kan berätta för dig hur jag tänker nu kring min budget och också lite om mina nya sparmål. För det är så att nu har jag ju liksom bara mig själv och barnen och då har jag ju kanske inte liksom samma mål som jag hade innan och en del är kanske samma. Men jag tänkte att jag skulle liksom dela med mig lite hur jag tänker kring sparandet och vad jag sparar till. Och lite mer så här tips och tricks. Så jag hoppas verkligen att du tycker att den här videon är givande även om du har sett den förra. Och har du inte sett den förra så får du jättegärna titta på den efter den här videon. Men nu sätter vi igång. Och jag gick igenom ganska mycket detalj förra gången om hur vi la upp våran budget. Och jag måste säga att det är liksom samma skal som innan. Så jag har fortfarande så att jag har liksom olika poster och olika konton som jag för över pengar till varje månad. Så jag har ju ett ska man kalla det för hushållskonto? Nej, men ett konto som liksom är allting som blir över. Men, så den kanske vi ska ta sist. Men jag har ett konto för mat. Jag har ett konto för varje barn. Jag har ett sparkonto för mig kortsiktigt. Ett sparkonto för mig långsiktigt. Jag har ett pensionssparskonto. Jag har ett konto för heminredning. Jag har en konto för semester. Vad har jag mer? Jag tror att det är ungefär dem. Så att varje månad så får jag över liksom pengar. Så fort jag får lön så får jag över pengar till matkontot. Jag får över pengar till mina sparkonton. Till barnens sparkonton. Och till de här liksom så här, lite mer så här, nöjeskonto också. Nöjeskonto, semesterkontot och heminredningskontot. Och sådana saker som jag varje månad, alltså det spelar ingen roll vad jag gör av med den månaden. Jag sätter alltid över samma summa. Och det gör att jag liksom, om jag inte har semester varje månad så finns det liksom en buffert där. Så att jag när jag väl har semester kan liksom använda de pengarna istället för att använda min lön. Det är klart att jag använder en del av min lön också. Men det mesta är liksom det som jag har liksom lagt undan under året. Just det, jag har ett för presenter också nu, kommer jag på. Men jag har liksom några poster. Är du nyfiken på vilka poster det är så kan du titta på den andra videon. För där har jag verkligen gått igenom detalj. Men det är sådana saker som är liksom som kanske inte kommer. Det kommer absolut inte varje månad. Men jag vet att när det väl kommer, då kommer det kosta lite extra pengar. Så då har jag lagt undan de sakerna på löpande kostnad. Och även, vi säger heminredning. Även om de pengarna inte används just den här månaden. Så det är inte så att jag liksom tar bort dem därifrån i slutet av månaden. Utan jag låter dem ligga, låter dem växa till. Och så när rätt för det så behöver man köpa någonting lite större. Och då finns det redan pengar på det kontot. Då behöver jag liksom inte leva. Jag har helt enkelt slutat leva så här månad för månad eller lön för lön. Utan jag liksom har lite mer struktur. Och jag har lite så här, de här grejerna kan jag göra med, de här pengarna kan jag göra med varje månad. Men de här pengarna vill jag spara till andra saker. Så att det är ganska befriande faktiskt. Dels så har det liksom lite sorterat. För jag gillar ju att ha ordning och reda. Så att jag har sorterat så jag vet också så här, det här är vad jag har att göra med inom den här kategorin. Så att jag inte liksom svävar iväg. Jag köper en ny hästensäng varje månad till exempel. Som att det skulle någonsin hända. Men du förstår vad jag menar. Och framförallt nu när jag är singel och det liksom har lite mer, känns som att det är lite mer press på mina pengar nu. Av förklarliga skäl. Då vill jag ännu mer ha liksom koll så här. Men ännu mer känna att jag kan unna mig saker som jag vill. Men att jag inte slösar pengar i onödan, om du förstår. Det är liksom någon bra balans där. Så det är som sagt samma upplägg som innan, men det är självklart andra siffror än när vi hade 2 inkomster. Nu har jag min egen inkomst och så har vi delat upp det lite, men det vill inte jag gå in på i detalj. Men jag har ju så att säga liksom mindre pengar att röra mig med, men också mindre utgifter. Fast kanske inte relation. Det är skillnad. Det är skillnad att ha 2 stycken ganska bra inkomster och nu vara ensam med dem. Men ja, så är det. Vad jag håller på och alltså det som har hänt sen sist då, förutom då att jag har ett nytt liv, det är ju den här förskräckliga inflationen. Alltså det är ju så, bensinen kostar mycket, mycket mer, elen kostar mer och maten kostar mer. Och det här är ju 3 så här utgifter som jag har återkommande varje månad. Just det, bilen är en annan sånt där konto.
kom ihåg att jag skulle ha skrivit upp alla de här kontona till dig så att du har lite mer struktur. Men som sagt, det finns ju en annan video. Och jag länkar till ett tomt Excel-ark. Eller så här Google Sheet-ark. Om du vill använda min budgetark så finns det en länk i boxen till den. Så kan du ladda ner ett eget och då kan du se vilka kategorier jag har också. Men ja, i alla fall. Så bensinen och maten och elen har ju blivit dyrare. Och det är med alla tre saker som är regelbundna så här, grejer på min utgiftspost. Så att jag håller väl på i det här skedet att fortfarande så här lära mig lite vad kostar min saker just nu. Vad har jag för omkostnader i det här nya setupen? Vad behöver jag ta höjd för? Vart behöver jag vara lite mer försiktig? Och det är ju så här, om jag behöver strama åt, då är det klart att då är det ju kanske mina fickpengar som ryker först. Typ så här, jag kanske inte behöver köpa de här dyraste ansiktskrämerna just nu. Jag kanske inte behöver köpa ännu en blommig klänning på H&M. Den här är gammal. Så jag kanske, alltså det finns en hel del flexibilitet i min budget även om den är väldigt så här uppdelad. Jag kanske inte heller behöver så här, åka och okynnesshoppa på Ikea. För att om jag inte känner att jag har råd med det. Så att jag ser till att liksom basen funkar och också, ja men som sagt, försöker lära mig vad saker kostar ju här och nu. Typ maten, så om jag i vanliga fall kunde typ betala, alltså kanske handla för 1000 kronor i veckan, nu är det liksom uppe i 1500. Och jag tycker inte att jag köper så himla mycket större skillnad. Så jag försöker verkligen sätta titta på, finns det extra priser, hur kan jag laga smart? Men det, alltså maten är så dyr nu. Allt är dyrt. Ja, då väl. Men det är också så att jag har lyckats liksom, för det kan ju vara så att jag kanske inte har, jag har inte haft så jättemånga så utsvävningar. Så det har varit tillfällen under den senaste tiden där det faktiskt har varit pengar över på kontot när månaden är slut. Så dagen innan lönen kommer, då tar jag alla de pengarna som är på kontot och på mitt matkonto och drar in dem på mitt sparkonto. Så att jag vet att de här pengarna kan jag dels ha lite så extra buffert om det skulle behövas. Men jag har också några anledningar till att spara. Det är så att jag håller på att ha 2 stycken väldigt tydliga och ganska kortsiktiga sparmål. Som jag liksom har satsat lite extra på. Dels är det att jag fyller 40 år nästa år. Och då känner jag så här, okej, men vad ska jag hitta på då? Jag är inte så jättesugen på en stor fest, men jag vet att jag vill ha någonting som liksom manifesterar att men det här är faktiskt en milstolpe i livet. Och då kom jag på att jag jättegärna vill åka till New York med mina barn. Så det är tanken att vi ska åka nästa sommar. Men det krävs ju en hel del pengar. Så alla de där pengarna som blir över varje månad, de stoppar in på mitt New York-konto. Det är inte så mycket, men det är lite. Allting som jag tjänar på YouTube åker in till New York-kontot. Och allting som, när jag fick mitt nya jobb i våras så fick jag en liten löneförhöjning. Och jag hade ju redan gjort min budget på min förra lön. Så då den liksom skillnaden, vilket inte är jättemycket, men det är någon tusenlapp typ. Den stoppar jag också in på mitt New York-konto. Så då har jag liksom så här, ja men allting som jag kan skrapa ihop stoppar jag in där. Med förhoppning om att jag kommer ha råd att ta mig och mina barn till New York på en liten, eller jag hoppas att vi kan vara borta typ en vecka. Och upp till Lekatejnstaden som en liten födelsedagspresent från mig till mig. Barnen är super på det och jag har redan gått ut med eller sagt till dem att vi ska göra det. Så att nu gäller det verkligen. Och då har jag ju lite extra press på mig att verkligen spara ihop de här. Så att jag försöker ha lite koll på så här, vad kan det kosta med 2 flygbiljetter och så här, hotellnätter och sånt. Och så här, annan budget, så att jag försöker. Men jag tror att jag med lite förhoppning kommer kunna få ihop det. Och om du vill hjälpa mig så skippa inte annonsen utan titta igenom annonserna, för då tjänar jag lite extra pengar, vilket är tacksamt, för att den här videon eller den här kanalen drar jag igång så här helt, alltså det är inte så, jag känner lite grann på annonserna, men annars så lägger jag ju mycket mer tid på kanalen än vad jag får tillbaka i pengar. Men om det är så att du vill bidra till min New York-resa så vet du att du kan titta vidare på alla annonser, så blir jag jätteglad. Men ja, det var lite fiske där, men jag förstår. Den andra sparmålet måste jag nog vara lite så här hemlig med, för att barnen vet, eller Maja vet om det här, för det heter Ebbot. Men det är så att jag håller på att spara till en specifik sak som jag hoppas kunna dela med mig av när den här specifika saken
är född. Det är ingen barn såklart, men det är något litet fyrbent så. Vi pratar inte mer om det, men det är i alla fall målet att jag ska ha en sån. Och det kommer ju kosta jättemycket mer. Men jag har tagit tid, jag också så här, jag har redan, när jag gjorde min singelbudget så gjorde jag redan den ute efter att vi skulle ha den här lilla fyrbenta familjemedlemmen. Men, och den kostar ju en hel del inköp. Så att det håller jag också på att spara till. Så att de två sparmålen, New York-resan och den här andra saken som kommer vara en stor kostnad. Men sen kommer det vara en väldigt stor glädje att ha en sån i familjen. Så de två är tydliga sparmålen. Och det är typ sådana sparmål som jag känner så här. Det är en så här bra singelboost. För det är båda de två sakerna är någonting som jag själv har velat göra jättelänge. Och nu när jag kan påverka kanske ännu mer vad jag gör av mitt liv. Så kände jag så här, nej men det här hjälper mig att fokusera. Och hjälper mig att liksom så här motivera till att kanske inte sväva iväg. Så i början typ när vi precis har börjat. Då tog jag väldigt mycket utemat till exempel. Det är jättedyrt. Och det är en sån sak som jag säger, okej men den här pizzan vill jag ha den runt midjan och vill jag att det ska liksom ta mig längre från mitt sparmål? Nej, förmodligen inte. Så då så är det liksom en bra motivator till att liksom hålla sig till hemlagad mat och också kunna spara ihop till saker som jag verkligen vill göra. Det som jag har förändrat sen sist, det är väl att jag är liksom ännu mer medveten om hur mycket saker kostar. Alltså när det liksom bara hänger på mig helt plötsligt. Då känns det som att jag vill verkligen vara så här försiktig med mina pengar. Alltså förut var det så här, men vi hade liksom alltid 2 inkomster. Och liksom hade inte så dyra så här, fasta avgifter och sånt. Vilket gjorde att vi kunde vara mycket mer så här flexibla och kanske lite slarviga med våra pengar. Men nu när jag ska liksom betala typ den här lägenheten alldeles själv och amorteringar själv. Och allting sånt. Då vill jag vara extra noggrann med varenda krona. Jag känner så här, jag jobbar hårt för de här pengarna. Och då vill jag att de pengarna ska liksom placeras på rätt sätt. Ibland är det en sushi. Ibland är det en New York-resa. Och ibland är det bara väldigt, väldigt dyra tomater i mataffären. Men jag är lite extra försiktig och extra så här, kostnadsmedveten. Vilket är väldigt så här, på sätt och vis upplyftande, men också jag skulle säga att det är mer upplyftande än dränerande, för att jag tycker att det är bättre att veta vad grejerna kostar och veta att jag behöver prioritera. Men det ska sägas att jag har liksom en bra lön själv och jag klarar mig väldigt bra. Det är inte så att jag liksom känner mig att jag måste vrida och vända på varenda krona, men jag känner att varenda krona måste liksom vara motiverad på något vis, om du förstår vad jag menar. Om jag ska liksom fundera på så här, största skillnaden med min budget just nu som singel och hur den var precis innan, alltså när jag levde i tvåsamhet. Då ska jag väl säga att jag är typ lite mer orolig. Alltså jag känner så här att det är lite, även om jag har typ inkomstförsäkring via mitt fackförbund och allting sånt där, så är det fortfarande så här. Det känns som att det hänger väldigt mycket på mig med min budget. Vilket är ju rimligt, men det är också lite oroligt. Särskilt när det så här fortfarande är ganska nytt att lära sig så mycket och så. Men jag känner så länge jag håller till mina rutiner och jag håller min budget och det blir lite pengar över varje månad, vilket har blivit för de flesta månaderna. Alltså det är inte mycket, men det är så himla skönt att känna så här. Jag behövde inte nalla liksom om något sparkonto den här månaden, utan jag kunde bara leva på det som jag tjänade och jag fick in och ändå klara mig liksom. Så att, men det är klart att det är lite mer oroligt. Det är mer typ att jag känner mig lite mer utsatt nu som singel än vad jag gjorde som ett par. Då känner man att man kunde alltid backa upp varandra om det skulle hända någonting. Ja, och det sista är väl så här, det är fortfarande samma, men jag känner att det är ännu viktigare nu än vad det var innan. Och det är att ha en rejäl buffert. Och jag har ett buffertkonto, eller det är så här, det är mitt buffert/väskkonto. För det som har tittat på den här kanalen innan vet ju att jag sparar liksom lite pengar varje månad för att kunna köpa mig en fin väska lagom tills jag fyller år. De senaste åren har det blivit så här, dyrare och dyrare väskor. Jag kan tänka mig att nu några år innan jag har liksom landat i det här kanske behöver liksom dra ner på summan. Men jag vill fortfarande liksom själva symboliken vill jag fortfarande behålla. Men jag kanske inte kommer hosta upp 20 000 för en väska nästa år. Jag kanske kommer hålla mig liksom till typ 5 eller någonting, vilket fortfarande är helt sjukt mycket pengar för en väska, så att, ja. Men i alla fall, det mesta av de där pengarna som ligger på det kontot ska ju vara ett buffertkonto. Och då har jag bestämt mig för så här. Det här är min buffert, det här är mitt buffertkonto, så här mycket vill jag att det ska vara.
har jag en summa och så här mycket får inte gå under. Alltså, så att om det går under det så måste jag liksom säga okej, men hur ska jag då så snabbt som möjligt kunna fylla upp kontot igen så att det ligger på den nivån jag vill ha den, så att jag känner mig så här, så att jag inte känner mig orolig. Så det är väl då, vid sidan av de här 2 sparmålen, så är väl det också en ambition att liksom hela tiden så här föda det där buffertkontot med lite extra cash då och då. Så att jag har liksom har det koll på läget liksom. För att det vore jättetråkigt om jag helt plötsligt så här gick under den summan och började känna mig så här ekonomisk stress. För att det har jag ingen lust att känna, och jag känner att jag har ändå bra rutin och förutsättning för att inte känna det. Så länge jag liksom jobbar och mår bra och är frisk och kan jobba och kan hålla mig till min budget, då är jag fine. Men om det skulle hända någonting så vill jag fortfarande veta så men då kan jag ta de här pengarna så länge så att det går bra liksom. Men och sen ambitionen att när jag har en bättre ekonomisk situation att fylla på det kontot igen. Så det tror jag att det är så här konto som kommer vara så här min livskamrat liksom. Att alltid ha det liksom som en trygghet i botten. Och inte kanske röra på mitt långsiktiga sparandet, utan låta det vara långsiktigt, så har jag liksom det här extra kontot för liksom oförutsägbara liksom utgifter i liksom närtid. Men det var lite av min uppdaterade budget. Jag vet inte riktigt om du tyckte att det var så stor skillnad, men det största skillnaden är väl att jag är själv och att jag liksom helt enkelt måste typ ha lite extra koll. Och alla du gör ju precis som du vill utefter dina förutsättningar, men själva strukturen tror jag att alla kan göra oavsett inkomst. Så att om du är nyfiken så har jag som sagt en liten länk ner i boxen där du kan se hur liksom, du kan få en tom budget Google-ark-kalkyl så att du kan fylla i dina egna siffror och hålla din egen budget. För sen när jag började göra den här budgeten och ha den här typen av koll, alltså det är så här, jag har väldigt sällan så här ekonomisk stress överhuvudtaget. Jag känner mig så här, jag vet precis vad jag har för pengar, jag vet vart de är, jag vet att jag inte bara bränner pengarna liksom så här helt utan att veta var de tar vägen. Jag gör liksom så här, kolla veckovis och månadsvis. Har jag gick den här månaden, har jag koll på läget, behöver jag justera min budget lite, typ matbudgeten till exempel är lite så här, den har fortfarande inte landat exakt så här, hur mycket pengar ska jag lägga på mat varje månad. För att dels har det ju förändrats för inflationen och också så försöker vi fortfarande liksom, men jag försöker fortfarande hitta så här, men vad är rimligt? Det har inte gått så lång tid än så att jag måste bara ha lite koll på det. Det var allt jag hade bjuda på den här gången. Jag hoppas verkligen att du har gillat den här videon. Och gör det så får du jättegärna trycka tummen upp. Och glöm inte att prenumerera, så ses vi i nästa video. Ha det bra! Hej då!